Hej allesammans och välkomna till en ny video. Om jag låter förkyld så är det för att jag är förkyld. Och därför har den här videon tagit lite tid att få ihop. Men av våra studios, jag vet inte om man säger så, men jag tänker säga så. Av våra studios är Bianca Ingrosso och Vanessa Lindblads nya, lite mer high-end, eller lite mer high-end märke. Och jag har beställt hem allting som fanns vid lanseringsdag i lanseringstid, alltså vad var det, 8 på morgonen eller när det nu var, 9 på morgonen, whatever, i min storlek. Och min storlek är deras största storlek, eller det är det jag hoppas är min storlek, och det är XXL. Och motsvarande, om jag har förstått det rätt, rätta mig gärna där nere om jag har fel, så ska deras XXL vara 46, och jag har i regel 46-48. Om ni har sett mina tidigare hals så vet jag att det ligger där. Det här som jag har på mig idag till exempel är en byxdress, och det är en XXL ifrån Monki till exempel, för referenspunkt. Och då ser ni kanske här, jag vet inte, men i midjan, att jag har ganska mycket give. Helt övertygad om att jag skulle kunna ha den här XL liksom. Så då förstår ni ungefär vart jag ligger i klädes liksom spektrat. Med det sagt, Avora, jag ska bara lägga ner de här lite för de är fan tyngre än vad man tror. Tjo! Avora är alltså ett mer lyxigt, och vad jag har förstått det som, så är det mer av ett, ja, ett kapsel, alltså inte direkt ett märke som kommer att släppa kollektion efter kollektion, utan det är lyxigare bitar som man ska kunna använda tidlöst. Och min första tanke när jag ser bilderna på hemsidan är att det är inte riktigt min stil. Om jag ska vara helt ärlig så testar jag mest det här idag för att jag är så omåttligt taggad på att se hur bra storlekarna är. Vanessa Lindblad och Bianca Ingrosso äger ju också från start tillsammans, de är skaparna, founders av Kaya Cosmetics. Och i min mening, ni får ha en annan, behåll den för er själva, eller vad trevliga i kommentarsfältet i alla fall, håller ju Kaya Cosmetics väldigt inkluderande på många, många sätt. Det finns alltid förbättringar i alla företag, men generellt så skulle jag absolut kalla Kaya Cosmetics inkluderande. Så, med det sagt, så är jag skittaggad på att se hur det här är. Jag har redan plockat ut dem med plast och allting för att det här ska gå lite smidigare. Och jag är såklart varit nyfiken här när jag var sjuk, men jag har inte testat någonting, så det ska bli kul. De här produkterna är inte billiga, hörni. Produkterna ligger någonstans, jag tror inte en enda produkt utav de här kostar under 1000 spänn. Och de ligger ganska mycket högre än så. Jag tror kavajen kostade typ 3000, förstår ni? Och jag har inte hela kollektionen, jag försökte få en utav varje. Men till exempel den här fantastiska, jag kan klippa in den här, den här fantastiska typ stickade Shira, ni vet, klänningen. Åh, vad den är snygg, fanns inte i lager. Jag tittade också liksom under dagen och sånt, fanns inte i lager i min storlek och sådär. Och det var också något annat som jag verkligen var så här, bara, oh, no, I wanted it, men det var slut, trots att jag tyckte att det var snabb. Kan vara så att de, att några storlekar restar, att det kommer. Om jag tycker att det känns bra, kanske testar jag det någonting i framtiden. Men det här är i alla fall det som jag ska testa. Och jag kommer absolut inte behålla, alltså de sakerna som jag kunde beställa i min storlek har jag också beställt i flera färger. Och ingenting i den här kollektionen är speciellt färgglatt, ni vet att jag är väldigt färgglad. Men jag är ändå taggad på att se hur det här ser ut på min väldigt plus-sizeiga kropp. Så jag måste medge att jag är supertaggad. Jag ber om ursäkt att det ekar, jag kunde inte av... Jag orkar inte förklara. Jag kunde inte filma i mitt sminkrum, så jag tog bara med kameran upp hit och filmar i mitt vardagsrum. Här ute i min matsal, för er som inte har tittat på mina vloggar någon gång. Hur som helst! Tjena tjena, nu kör vi igång. Jag heter Margareta, glöm inte bara att prenumerera om du inte redan gör det. Och sen hoppar vi in och ser om Avora Studios är plus size-värdigt. Och som vanligt så har jag då absolut, och jag ska inte stå i solen hörni, jag har absolut fel BH, precis som jag alltid har när jag haular någonting. Alltså, du vet att Lord have mercy. Men det här är så mycket olika, du vet, skärt i ryggen, skärt fram, ah, you name it. Jag kan inte ens hitta en BH som kommer att passa, så ni får försöka tänka bort min väldigt lila BH idag. Okej, okay. Jag var negativ, sen var jag positiv och sen blev jag negativ igen, och nu är jag så positiv. Det här är alltså den första klänningen, och det här är Alora. Och alltså, förlåt, jag trodde aldrig att jag skulle känna mig fin i en sån här typ av klänning. Det som jag tänker på allra först är att det här är otroligt mycket Bianca i mina ögon. Och då pratade vi, alltså när jag såg kollektionen på nätet så tänkte jag, men gud vad är det här liksom, det känns inte alls speciellt Bianca. Men nu när jag liksom
titta på kläderna. Det känns enormt mycket Bianca. Och den här klänningen, alltså den är så tung. Den har ju typ det här, ni får be om ursäkt för att solen gästspelar. Bara det, bara det. Ni ser kanske texturen bättre av det. Men det här är alltså Alora i den beige nudiga. Den är så tung och den är så lyxigt, vad ska man säga, formad. Den är så lyxigt. Tyget är inte som en traditionell, jag vet inte ens vad man kallar det här. Som ni kanske vet också så är inte jag tvärintresserad av kläder. Men precis som alla andra kvinnor i 30-årsåldern så tycker jag att kläder är roligt liksom. Alltså den här, som sagt, nu har jag bara ganska höga trosor på mig. Det kommer jag ju då inte att ha. Och jag skulle definitivt ha en annan BH. Den här har ju lite så här boxar, knäppe eller vad man ska säga. Och jag fick inte heller igen den här helt här. Men alltså, en annan sak förutom att den känns, alltså, jag tyckte att den var så jävla lång. Jag hoppas att ni ser. Jag tyckte att den var så jävla lång i förpackningen. Men alltså, wow! Tänk dig bara, gud, jag känner mig jättesnygg i den här. Jag skulle säga att den är bra i storlek. Jag hade kanske till och med kunnat ha en mindre storlek om jag ska vara helt ärlig. Jag tror att det är för att den här, alltså det är så lite tryck på ryggen så att den stretchar liksom inte ut på samma sätt, utan den ska bara passa mig fram till. Och någonting annat som jag verkligen tycker om, och jag tror aldrig ens att jag har reflekterat över det innan, att det är någonting. Jag kan få dem visa här så det är inte så mycket sol. På insidan här så är det insydd, så att de här kanterna åker inte omkring och de sitter liksom där de ska. Är det bara jag som lever i en illusion? Jag vet att jag är en färgglad person och jag vet att ni vet vad jag gillar, men är inte den här jättefin? Alltså jag är jättechockad. Tänk dig med, du vet, ett gulligt halsband, du vet, ett par pumps, inte sunkiga tennissockar, utan ett par pumps, en svart liten klatsch, en orange liten klatsch. Åh gud, okej. Jag hoppas inte att jag gillar den här svarta så här mycket, för om jag ska redan börja gilla saker, då är det kört för plånboken alltså. Då blir det ingen mat för Margareta den här månaden heller, hörni. Wow, om jag får säga så själv, very pretty. Alltså hörni, lägg av. Om jag tyckte själv att jag var snygg i den andra, Lord have mercy. Det finns inga pengar i världen som kan göra att, alltså det finns ingenting ni kan säga som gör att jag tänker skicka tillbaka den här. Det finns inte. Det här är så snyggt. När ska jag ha den på mig? Jag vet inte. Bryr jag mig? Absolut inte. Alltså den här är så snygg. Jag vet inte om jag visade det på förra, men slitsen magnifik. Längden perfekt. Puffarna ljuvliga. Fitten perfekt. Alltså jag älskar allting med den här. Jag måste direkt. Vad har man för BH? Man skiter i det eller? Då är den stora frågan, jag måste nästan testa med det innan jag bestämmer mig vilken jag ska behålla, för jag kan inte behålla allting. Fan, jag är inte gjord av pengar för det. Men jag kommer behålla de sakerna som jag genuint tycker så här mycket om. Och det kan man ju bara, Lord have mercy, att det inte är allihopa, för då vet jag inte vad jag ska göra. Så därför är det jätteviktigt, jag vill höra alla era tankar här nedanför. Men alltså fitten hörni, är det så fint? Jag vill nästan gå och hämta, jag vill gå och hämta ett rött läppstift och mina pumps. Jag vet att ni inte ser mig i klackskor ofta, men tänk er bara den här så, med en färgglad klack. En orange, jag är inne på orange nu hörni. En orange klack, en orange klatsch. En röd läpp, en sån, ni vet, orange, röd, skrikig, pigmenterad line, eller läpp med en stor jävla svart eyeliner. Senella. Ja, det är så fint. Ja, det är så fint. Jag har inga ord. Det här, alltså jag vet inte vad ni kände innan för den här kollektionen. Förutom att jag var rädd för storleksvalet, så var jag på riktigt rädd att jag inte skulle tycka om någonting. Och jag hatar att göra negativa videor bara för att, men okej, jag känner mig så snygg. Alltså jag känner mig så snygg. Jag ska bara ge ut BH-grejen. Jag tänker att jag skiter i BH, men fan bryr sig. Tänker jag. Jag bryr mig inte. Som ni vet, jag är en ganska obrydd person. Men, woo! Okej. Okay. Wow! Wow, okej. Okay. 2 av 2.
får full poäng. Jag har ingenting, jag vill inte ändra någonting. Jag älskar hur djup den är i bak. Alltså det är så snyggt, det är så snyggt. Om jag skulle ha någonting att klaga på, och det kanske ni vet bättre än mig, som kanske kan mer om mode och tyger och så. Den är ju väldigt, väldigt, alltså de är ju väldigt, väldigt tjocka i tyget. Är de inte väldigt varma? Men det kanske inte gör någonting, jag kanske inte behöver ha den här i augusti liksom. Då vill jag ha blommiga klänningar då. Ah, oh, I love it. Alltså lägg av. Alltså va? Jag vet inte, jag skojar inte det jag säger. För det första så fick Natasha, min vän, en live-uppdatering nyss. Hur jag bara, what the fuck är det här? Men what the fuck är det här då? Alltså jag är absolut ingen neutral kind of girl. Mer färg, mönster, allting. Men vad är det här? Det här är alltså, jag vet inte vad den här heter, vänta. Jag har alltså den svarta i, är det kjolen eller? Jag har två andra toppar. Det här är, den här heter, den heter bara capri skirt. Och jag har den också i svart. Och är det någonting jag aldrig trodde att jag skulle ta på mig och genuint tro att jag skulle tycka om, då är det ju det här. Som sagt, då har jag svarta trosor och en lila BH. Hade inte haft på mig om jag hade haft kräffare. Det enda med det här är att jag kan typ inte ha det här på mig. För att jag äter ju tyvärr med hela kroppen. Så jag kan ju komma ut och ta sönder de här på en sekund. Men alltså, förlåt, men jag vet att jag inte kanske är den mest där lyxiga high-end. Jag kan ingenting om dyra varumärken och lyx och så. Men vad fan är den här gjord av? Det är så mjukt och tröjorna känns så jävla rejäla. Jag stod och tittade på dem lite nyss och Lord have mercy, de är så fina. Och jag vet inte varför jag är så chockad, men alltså, kolla bara slitsen på den här. Ah, det är så snyggt, det är så snyggt. Och jag är ingen crop top kind of girl, men jag skulle ha den här. Alltså, ge mig det här setet i aprikos, Bianca Ingrosso, och jag betalar det som betalas ska, så att säga. Alltså det är att jag tänker direkt, vet, tänk på riktig maffig ögonsminkning, ett par typ färgade skor, alltså något boom och en riktig färgglad väska typ. Men alltså, lägg av! Alltså jag förstår ingenting, sen när gillar jag det här så mycket? Och jag var... Okej, jag känner mig besegrad. Om vi pratar om storlekarna, vilket jag tror är varför många av er är här. Tröjan är absolut stor nog, jag hade gärna haft en storlek till. Den är inte tajt i armarna. Alltså ser ni, jag har liksom plenty av utrymme. Men jag hade gärna haft lite till så att det inte ser tajt ut. Den här kommer, om jag till exempel kramar någon på en bild eller typ så, då kommer den att se ut som att den är för liten. Den är jättebekväm och jättefin. Och jag var också väldigt skeptisk när jag kände att de här har små armpuffar. Men det är så snyggt! Den här kjolen. Jag vill aldrig få mig en penn. Det här är för mig en pennkjol. Jag vet inte ens om det heter så. Capri skirt heter den ju obviously. Jag har aldrig någonsin, och jag äger på riktigt 14 stycken, hittat en som är så bra här på mig, alltså på den här delen, och ändå sitter liksom åt, eller vad man ska säga. Och tygen på de här, alltså jag vet inte hur jag ska förklara det. Kanske är det bara för att jag köper väldigt billiga kläder. Gud vad jag är blek, jag är lika blek som den här tröjan. Men de är liksom så jävla rejäla. Okej, förlåt. Men jag ska bli klädinfluencer nu. Vad heter det? En livsstilsinfluencer. Jag ska bli vad jag än får för luppen här. Det här ger mig dock lite så här advokat. Jag är läkare på konferens på bästa möjliga sätt. Känner mig snygg, chic, och du vet, jag är aldrig typ den här färgerna. Jag vet att jag pratar väldigt mycket om kroppspositivitet och du vet att vi ska älska oss själva, och jag är väldigt bekväm med min kropp, men den här typen av färg, eftersom jag ett är så blek och två är så tjock, så tycker jag liksom att det washes me out. Jag ser bara ut som en stor potatis. Men jag skulle ha det här på mig varje dag. Jag kanske får det. Jag vet inte ens vad jag ska säga. I love it. Allt jag har att säga är att jag och Bibs och Vanessa behöver ha ett sånt jävla snack. För vad är det här? Skål.
Skojar du eller? Det här är alltså precis samma sätt som jag precis hade på mig, fast i svart. Jaha. Ta mina pengar bara! Alltså jag vet inte fan vad som händer, hörni. Jag får skylla på att jag varit sjuk och inte har någon energi kvar. För att jag vet inte när jag tyckte om så här mycket neutrala färger. Men alltså, den här lilla jäveln, du vet, allt jag vill är att ta på mig en sån jävla röd läpp. Och sen vill jag gå ut och dricka såna jävla drinkar, vill jag gå ut och dricka. Du vet, det spelar ingen roll. Alkohol, trippel alkohol, ingen alkohol, det spelar ingen roll. Jag vill bara ha en sån fet jävla drink, vill jag ha. Och sen vill jag ha såna feta jävla skor med mycket så porrig klack liksom. Förlåt för mitt ordval. Men då riktig jävla klack. Och så mitt röda läppstift. Och helst vill jag ha lite sån, du vet, en sån cigarett, ni vet, med en sån lång pinne som Cruella de Vil har liksom. Det är mina önskemål i dagens hand. Och jag har ingenting mer att säga, vad ska jag säga? Alltså det är så fint. Jag vet inte ens hur jag ska kunna välja. Ni kommer ju få välja vad jag ska behålla. Och ni behöver absolut inte hålla med mig. Bara ni är trevliga i kommentarsfältet så är jag trevlig, men jag vet inte vad jag ska säga. Okej. Jag ska titta. Min kväll kommer nu att bestå av, som ni ser börjar det skymma ute. Min kväll kommer att bestå av att titta på alla videor på alla house av våra studios och se vad ni tycker om mina, eller vad andra tycker. Jag såg att Sandra Lindahl, chef's kiss, att hon har testat kollektionen, så jag ska definitivt titta på den, jag har inte hunnit det än. När ni ser den här videon så har jag hunnit det. Åh, Sandrisen, vill du veta vad du tycker? I love it. När jag säger, hörni, att den här toppen, det är samma kjol som nyss, tog mig 4 minuter att förstå vad som ens hände. Och jag förstod inte hur jag skulle ta den på mig. Jag var tvungen att gå in på hemsidan för att ta reda på det. Jag tror att det säger lite hur mycket out of my comfort zone jag har. Superfin framåt, eller hur? Jättetrevlig, jättebra. Och det är väldigt, som sagt, det här är så fint. Det här är ju nu då, som sagt, BH:n får ni försöka tänka av. Men alltså det är så fint. Det här är dock den första saken som jag känner lite så här. Även om jag kan tycka att det här är väldigt, väldigt fint. Det här är ett, inte klassiskt för mig, väldigt, väldigt trendigt. Om de skapar en kapsel garderob, då tycker inte jag att den här är hemma där. Det betyder inte att den är fin, jag är helt övertygad om att massor av er kommer att tycka om den. Kvaliteten på den här toppen är inte nödvändigtvis sämre. För att jag vet inte hur jag skulle avgöra att någonting är sämre så. Men den är tunnare och betydligt mer somrig, eller vad man ska säga. Den är liksom också betydligt mer alltså stretchig liksom. Här hade man kunnat ha ett par riktigt stora kardunkas i sig. Så om du har stora chiting, det har inte jag, och vill ha en sån här typ av topp, då har ni ett väldigt bra liksom så. Med det sagt så tycker jag om den här toppen, jag tycker att den är fin. Jag tycker bara ett, att den inte riktigt hör hemma i kapselgarderoben. Och två, jag tyckte inte om den lika mycket som de andra. Men det var väl för fan på tiden, för jag är väl inte gjord utav pengar. Men den var fin, eller? Nu har jag 2 stycken saker kvar. Och jag tror inte ens att vi behöver bryta kameran för det. Jag önskar ju som sagt så mycket att jag hade den där klänningen som var typ stickad, eller om man ska säga virkad. Och det har jag inte. De har också andra saker på sin hemsida som jag definitivt skulle vilja testa, men det kanske får bli en kommande video, eller bara en kommande test. Det här är något som jag köpte. Det här är Brera skirt. Och till Kaja, höll jag på att säga nu, jag är så ledsen. Till Avora, till deras försvar, så står det specifikt att den här går litet, så ta en storlek större, men jag kunde inte gå en storlek större. Och jag vet inte om ni ser, den här kjolen hade ju varit super super fin, men jag kan inte, alltså det är ingen idé, jag behöver inte ens försöka. Alltså jag skulle inte få över de här över mina knän ens. Den är väldigt väldigt mycket mindre. Och om inte jag missminner mig, en av de sakerna som jag ville testa, jag ville ju väldigt gärna testa för övrigt, ni vet, den här som är som en kofta, en knapp och långa byxor. Det var de jag ville ha allra mest i hela kollektionen, men det fanns inte ens nästan i min storlek. Men den här i alla fall går inte över mig. Och de här finns i någon variant till.
Så den här, it's a no, synd. Den lilla sexiga svarta kjolen, the little black skirt. Bra att jag översatte det till engelska för er. Det är Bibs som har lärt mig. Jättesynt, för den är jättefin. Det här är något som jag tror att jättemånga kommer vilja ha i sin kapselgarderob. Men den är inte för mig storleksmässigt. Och det sista i hela kollektionen är det här. Det här är en kavaj. Den här gillar inte jag jättemycket. Det här är också det dyraste i hela kollektionen. Eller det hela, från hela verket. Och jag vet inte. Det här känns inte heller, jag kanske har fel. Men det här känns inte heller så himla mycket Bianca slash Vanessa slash deras bil. Jag kanske har jättefel, men det här känns typ som en cirkusjacka. Så här bara, snyggt, snyggt. Som ni förstår, eftersom jag gör så här, så finns det inte en chans i helvetet att jag får på mig den. Men det sagt så kan jag ju ha, om jag var gjord av pengar så skulle jag haft den så här. Som i Grease. Åh, det här är väldigt mycket Grease vibes. Nej men så, alltså jag vet inte riktigt hur jag ska förklara. Ärmarna är jättekorta, kanske är tänkt så. Den är superkort över ryggen eller över axlarna eller så. Jag vet faktiskt inte på hemsidan rakt upp och ner om det stod att det skulle vara att de här är små storlekarna. Men den är jättefin, kvaliteten känns fantastisk om man gillar den här typen av plagg. Och jag gillar den as mycket öppen. Jag fattar bara inte riktigt, och kanske är det tänkt. Jag ska se här om ni ser någonting. Kanske är det tänkt att man ska ha den mer öppen. Kanske det är det som är inne, inte fan vet jag. Men hur som helst så skulle inte jag tycka att den här var snygg stängd på typ någon. I'm sorry. Men med det sagt så är den tjusig, väldigt dyr. Och min overall experience av hela av våra studios är otroligt positiv. När jag säger att ni kommer få begrava mig i den här, sexy begravning, nej vad ska jag, nu har sjukdomen helt kort åt huvudet. Den här, ni får, you can pry it off my dead cold hands, alltså. Jag ska ha den här, och nu behöver någon omedelbart bjuda in mig på någonting där jag kan ha den här. Snälla rara, en jämn födelsedag, kanske inte ett bröllop, lite deppigt med svart, men du vet vad ni vill. Bara jag får komma i den här, ett par alldeles för onda klackar och dricka några drinkar, så blir jag one happy woman. Generellt, överlag, med det här som jag har testat, vilket är ungefär, skulle jag säga, halva kollektionen från Avora Studios. Avora, säger man så eller? Ja, spelar ingen roll. Så är jag mycket imponerad. Jag måste medge att även om jag vet att till exempel Kaja Cosmetics är väldigt inkluderande, så är sällan lyxigare kläder 46 än 46, förstår ni vad jag menar? Lyxigare kläder i 46 och typ 40. Och jag var negativ när jag öppnade paketet, jag tog upp kavajen och kjolen låg överst och jag bara helvete. Och sen nu när jag har testat resten, jag är så imponerad, det känns lyxigt. Det är väldigt mycket pengar, det är inte för alla, det är inte för allas plånböcker. Det är inte heller tänkt att vara för alla. Lyx är liksom inte det, men ni som har plånboken, ni som har varit sugna, som kanske är i min storlek, kanske har blivit klokare. Kanske kommer vi matcha i våra svarta klänningar hela livet. Ja, betalar jag det för en klänning så kommer jag aldrig mer sluta ha den. Jag ska ha den till frukost, jag ska ha den när jag går ut med hunden, jag ska ha den på fest, ni fattar. Skitroligt, och jag känner mig as liksom glad och taggad att testa, och nu ser jag faktiskt så mycket fram emot vad Avora Studios kommer göra i framtiden. Faktiskt måste jag säga. Bra jobbat! Jag lämnar jätte... Om ni har testat någonting annat ifrån kollektionerna, eller från kollektionen, som inte jag har testat i den här videon, lämna jättegärna kommentar. Är saker bra i storlekar, om små i storlekar? Har ni gillat dem, har ni inte gillat dem? Hur har de suttit? Berätta allt! Så lovar jag att kika ner där. Jag ska verkligen hålla utkik efter den virkade klänningen. Fantastiskt att den är... Ja, den är död, det är både med en underklänning eller typ över bara. Åh, den är för dyr för att ha typ som strandklänning. Men jag kanske ska på poolparty, alltså jag har ju ändå en pool numera. Så jag kanske ska ha den på min 30-årsfest slash poolparty här om några veckor. Bikini och den bara. Okej, take it easy. Tack för att ni kikade idag, glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och så syns vi igen snart.